Oj! Tjena, Stoffi! Får den backa in till höger där? Eller vänster? Eller vad fan, jag klarar vänstersvängen här heller. Då hamnar jag nu där. Fan vad... Det var jävligt på backen då. Ja, men... Här får ni ju med på det där då. Ja, får vi ge oss på den här jävla bron. Och det var ta mig fan i helvete. Snälla.